Smarta hem och hemautomatisering, det är, man kan säga att det bor granne med internet of things som vi har pratat om tidigare. Jag har ju nämnt att hemma hos mig kan jag till exempel styra mina lampor, mina Philips Hue-lampor i olika nyanser. Jag kan tända och släcka till och med in i garderoberna med röstkommando och så vidare. Jag har möjlighet att fjärrstyra musiken. Jag kan tala om via min Google Home, min Google Book som står där som jag kan prata med, så kan jag se till att det senaste avsnittet av House of Cards börjar spela på min TV. Vi har ett lås från Glue, svenska Glue, som gör att jag kan fjärrstyra dörren och öppna och stänga den på distans och kolla om den är låst och så vidare. Och allt det där är superhäftigt. Och hemautomatisering och smarta hem är så stort idag. Det finns en grupp på Facebook som heter Svenska hemautomatiseringsgruppen. Den har över 13 000 medlemmar och det är superstor aktivitet. Kolla in den om du är det minsta intresserad. Grejen är att det där är så krångligt och det är så svårt än så länge idag. Det är faktiskt ganska mycket meck. Och det är lite grann som liksom webben och internet i början så här. Ville man köra mail så var man tvungen att sätta upp en egen mailserver. Ville man ha en webbsida så var man tvungen att sitta och snickra långa nätter igenom. Allt det där har ju blivit enklare idag och samma sak kommer att hända med ditt smarta hem. Jag tror att en av de starka drivkrafterna här, det är ju att Apple flyttar in på det här området. Och det gjorde man för ganska länge sedan. Man har någonting som man kallar för Apple HomeKit. Men HomeKit var väldigt, väldigt svårt att komma åt för hårdvaruleverantörer. Om du ville ha en termostat som var uppkopplad till Apple HomeKit så var du tvungen att ha ett Apple-chip, en hårdvarupryl i den av säkerhetsskäl. Nu har Apple hittat ett annat och bättre sätt att lösa det där på, så att nu kan du mjukvarumässigt koppla in dina smarta prylar i Apples HomeKit-miljö. IKEA till exempel har ju också sådana här lampor som du kan fjärrstyra och tända och släcka på distans och så vidare. Och de kommer med en mjukvaruuppgradering här nu under höst som gör att de helt plötsligt är HomeKit-kompatibla. Poängen med det här är att du kan samla då alla dina smarta prylar i hemmet i en HomeKit-miljö så att säga. Och Apple kräver då också att allt som är HomeKit-enablat måste du kunna fjärrstyra via Apples egen, ska vi kalla det för, kontrollpanel. Så det får inte lov att vara att du måste starta liksom den appen för att styra ljuset och den appen för att öppna dörren och den appen för att slå igång tvn och den appen för att kolla om tvätten är färdig. Utan allting ska kunna ske då i Apples HomeKit dashboard egentligen. Och det här är spännande, det här är stort och det här är saker som händer nu. Och företag som sagt som IKEA, de ansluter nu till den här miljön. Och man kan tycka vad man vill om Apple, men jag tror att vi är nog överens om att de är duktiga på användargränssnitt. Och när de nu då liksom ser till att kickstarta det här lite grann genom att öppna upp sin miljö och dessutom släpper en egen sån här Amazon Echo eller Google Home. Det kommer ju en Apple HomePod här under hösten som är en högtalare som står och lyssnar i rummet och du kan prata med den i rummet. Alltså de flyttar in på detta området nu. Och då tror jag att det är superintressant för dig där hemma att börja fundera på detta. Du kan redan nu börja skaffa dig lite prylar och börja koppla upp ditt hem. Men framförallt så tror jag du kan börja fundera på var din gräns går. Hur långt du är beredd att gå med det här. Vilka prylar vågar du liksom överlåta åt tekniken. Hemma hos mig så hade vi lite krig inledningsvis med det här att ha ett elektroniskt dörrlås som man kan styra med mjukvara. Kära hustrun tyckte att det kändes lite osäkert. Men fundera på var din gräns går, men fundera också på hur du ser på utvecklingspotentialen. Hur skulle ditt hem kunna bli mycket bättre om det var mycket smartare? Klura på det.